Tack för ordet, herr ordförande. Hur tror ni ens att det är möjligt att inrätta en gemensam asylpolitik när vissa länder som för en otrolig oansvarig invandringspolitik har tagit sig vatten över huvudet och bönar och ber om att få dispens för att slippa ingå i den förslagna tvångsfördelningsmekanismen som EU vill pådyvla medlemsstaterna? Hur kan ni ens tro på en gemensam asylpolitik när gränsen för länge sedan är nådd för många medlemsländer som tagit emot mer än de klarar av? Vi hörde här tidigare att man pratade om att det ska finnas arbete, medlemsstater. Då undrar jag vilka medlemsstater är det som kan erbjuda de här migranterna med låg utbildning arbete. I Sverige har vi en väldigt hög arbetslöshet och inte blir det bättre. Så det kunde ju vara intressant att veta vilka medlemsstater som har möjlighet att erbjuda arbete. Vi pratar om solidaritet, vi pratar om integration. Integration är ju något som alla pratar mycket om, men det är ju sällan det fungerar. Hur ska man ens lyckas med integration när medlemsstaterna inte ens själva får avgöra hur många migranter man anser man kan ta emot? Och hur gör man med de medlemsstaterna som säger nej till en gemensam asylpolitik? Tack. Honorable Winberg. Fru Winberg, det finns en fråga till er. Accepterar ni att svara på den? Fru JAAKONSAARI, varsågod. Tack så mycket, talman. Jag är säker på att det finns många stora problem som är kopplade till integrationen av de här flyktingarna. Men skulle ni kanske ett ögonblick kunna tänka på en långsiktig lösning? Och det faktum att Europas befolkning faktiskt minskar. Med 100 miljoner personer fram till 2050 skulle det då inte vara positivt. Behöver vi inte faktiskt de här migranterna? Varsågod, ditt svar. Jag kan väl säga, det där har jag hört många gånger, att vi måste ha invandringen för vi har en minskad befolkning. Men det är ju så att många av de här migranterna som kommer tar upp emot 20 år innan de kommer in på arbetsmarknaden. Så att det är bara nonsens. Utan det vi behöver, det är ju högutbildade personer oftast. Jag menar, de här migranterna som kommer tar oftast väldigt lång tid att komma in i arbetsmarknaden.